Ja, vad hände här? Ni såg att det var mycket pengar i omlopp. Där är ju många transaktioner sker. De pengar som fäst och på mediet är gåvor från anhängare. De får på en regel behålla. Andra pengar måste ju slussas vidare till sångare och orkester och ska ha sin betalning. Och sen såg ni kanske att hon svängde med föremålen. Det är alltså tuppfäktningsattiraljer. Den här Omidjovan, han spelar på tuppfäktning. Så det är lite, en tupp hade hon i ena handen och sen en skål för vadslagningspengarna i andra handen. Så han var inte bara en drinkare och äktenskapsbedragare, han var också en alltså, spelare. Allting alltså som man inte får göra. Ja, det här... Jag spolar förbi. Här är en buddhabild som Indrag skänkt en gång, säger Kyrnikon. Det är bra att bli välsignad av den figuren. Vad ska vi nu se? Jo, vi ska se hur det kan man kan börja sin mediekarriär. Man väljer ju regelmässigt att bli medie. Utan man får en kallelse. Och kallelsen har formen av en sexuell attraktion, ett kärleksförhållande. Guden visar att han är förälskad i det blivande mediet. Och hon känner det på väldigt starkt, att hon är utsatt för en attraktion från en övernaturligt väsen. Och det yttrar sig så att man förlorar kontrollen över sitt tänkande och sin kropp. Och vi ska säga att det drabbar just en ung flicka. Ofta är det sådana stora napoer med kallelseerfarenheterna kommer. Hon förlorar kontrollen över sig själv och dansar runt och skakar. Och ni kommer se hur ängsliga de äldre släktingarna är. De har förstått att någonting sånt där kommer att hända, som ställer upp där som beskyddare. Det talas ofta om att man beter sig oanständigt olämpligt under den första perioden. Kastar av sig kläderna och sånt där. Så de bevakar precis vad som händer. Och vad är det då som händer? Ja, vi kan spela. Ni ser flickan där i centrum. Det finns ju bestämda föreställningar om vad som händer här. Alltså människans tankeliv styrs av en så kallad själ, fjärilen som sitter i nacken, där fjärilsjälen. Och när besattheten ska inträda då så flyger fjärilen bort ur människan. Det är därför de förlorar kontrollen över sig själva. Och sen ersätts den själen av guden som tar över alltså mediets personlighet. Det här är väldigt oreglerat i början. Kallelsen och de här obehagliga upplevelserna kan pågå i åratal innan det här guden det är frågan om identifieras och man går i skola hos ett äldre medium. Och så slutar det faktiskt med ett äktenskap, en bröllopsceremoni mellan guden och mediet. Ett bröllop som firas ungefär som ett vanligt bröllop alltså firas. Och med... Och sen medierna, alltså den burmeska termen för medium, det är en nakaro, alltså en nattgud, gudahustru, som är liksom gift med gud. Men nu är många idag i många medier män. Hur kan det komma sig? Männen är på väg in och tar över mer och mer. Dels säger att det finns fler manliga medier än kvinnliga idag. Andra säger att det är 50-50 ungefär. Alltså de flesta medier vi har träffat har väl varit män. Va? Det var under sista resan när jag mera medvetet sökte mig ut på landsbygden för att intervjua kvinnliga medier. Och
Det sägs att de män som går in i nattkulten som låter sig besättas, det är ju lite omanligt. Och att det är just det, det vill säga omanliga män, alltså transsexuella, homosexuella, transvestiter som kommer in i den här världen och en slags normalitet genom att bli media, så spelar en fullt accepterad roll i burmesisk religiositet. Det är naturligtvis svårt att undersöka riktigt, det är något känsligt område. Men det här är från samma, från den här ön ute mellan där Irrawaddy och Chin flyter samman. Här hyr medier från olika delar av Burma in sig för ganska stora summor för att spela en halvtimme under den här årsfesten för Ominjo. Och han spelar huvudrollen under de här ceremonierna. Det är alltså finns en koreografi, ett beteende som gör att kännarna kan identifiera vilken gud det rör sig. De här två cigaretterna och så vidare pekar åt det här Ominjo-hållet. Bara någon sekund, jag vill inte trötta för mycket, bara några sekunder får du se. Mycket pengar som ska räknas och delas ut. Jag har ju filmat medier bland tibetaner, bland kineser på södra Taiwan och Vietnam. Det är väl inte så mycket av extas och trans här, utan mer en slags, vad ska vi säga. Ja, det är svårt att dra några gränser, det är svårt att veta vad som utspelas i huvudet på de här. Va? Men bland tibetaner och kineser förekommer ju mer av alltså, extas, mer av fullständig förlust av kontroll över sig själv. Här är en slags koreografi, en dans, en teater, ett spel. Men trots att vi kan tycka så är ju ideologin klar. De är ju, den här mannen är Gud just nu. Han är inte en människa av kött och blod. Han är guden just nu. Hans själ är ersatt.